måste vädra tankarna om en sak. Låt mig berätta dem idag. Jag kommer från en liten stad och det måste finnas någon jag kan prata med. Låt mig få göra det. Saken är att det finns någonting som inte jag har pratat om. Sanna från VA i telefon med sin bror, föll alltid tårar när mörret hans brast. Visste Sanna vad det handlade om? Ja, jag åkte med Sanna då och då. Vi var ofta hemma hos dem. Var aldrig någon som låtsades någonting. Sanna var så stolt och glad när hon sa till mig: kolla min brorsas bil, 300 häst och liknar ingenting. Det som någon annan har. I telefon med sin bror, föll alltid tårar när mörret hans brast. Visste Sanna vad det handlade om? Men snälla du, ta det lugnt nu. Du vet ju att jag ser upp till dig. Allting kommer att ordna sig. Vädra tankarna om en sak. Låt mig berätta dem idag. Jag kommer från en liten stad och det måste finnas någon jag kan prata med. Låt mig få göra det. Saken är att det finns någonting som aldrig jag har pratat om. Från VA i telefon med sin bror, föll alltid tårar när mörret hans brast. Visste Sanna vad det handlade om? Men snälla du, ta det lugnt nu. Du vet ju att jag ser upp till dig. Men snälla du, ta det lugnt nu. Allting kommer att ordna sig. Sanna från IEA, hon fann sin bror i garaget. Fick hjälpa honom ner från taket.